Hej hej och välkomna till Rickeboy. Och det här är en liten specialvideo, kan vi väl kort sagt säga. Det är nämligen så här att jag visste inte vad jag skulle spela in idag. Jag ville ju spela in någonting speciellt, så jag bestämde mig för att spela in lite, alltså, Agario. Det är ju en tid sedan jag körde Agario senast. Jag vet, det här är inget Rickeboy testar avsnitt, men jag kom in på någonting annat bra att spela just idag, denna härliga tisdag. Så att jag hoppas att det går bra ändå. Nu ska vi se vad som har ändrats sedan sist. Jag kan ju be att få tala om att det snöar utanför mitt fönster idag. Det är förskräckligt. Det är april ännu när den här videon spelas in, men det är förskräckligt, gott folk, att det snöar. Aha, nu står det vilken plats jag är på. Fast jag är under 100. Det är jättebra. Ni ser där, jag är på 93, 90, någonting. Byt, skynda, wow. Det var en tid sen. Jag har inte kört på väldigt länge, faktiskt. Kom hit. Nej. Ej, haha. Eller? Nej, vad tänkte jag med det här? Det gick inte alls. Det var den gången. Va? Reklam? You can skip this ad in. Skip ad. Jag hatar reklam. Fast det är det jag tjänar pengar på. Förlåt. Jag är lite hes idag. Jag har läst på ett prov idag. Det är kväll när det här spelas in. Så att därför. Och som ni ser så, eller ni kanske inte ser det, men hela min, alltså när man trycker på F11 på min dator, så borde hela skärmen vara full med Agario. Nu är den inte det, utan nu visar det klockan längst ner, men jag har tagit bort den så att ni inte ska behöva se den, utan få fokusera på spelet istället. Det är så störande när, alltså jag tycker ju personligen, om jag får säga, så tycker jag personligen att det är jätteroligt att se när folk har spelat in videor, alltså till YouTube videor, såna där, ja, ni vet ju vad videor är, men i alla fall, jag tycker det är jätteroligt att se, men jag vill inte faktiskt dela med mig av den infon själv. Oj, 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 haha, racism, nej, akta, Octavia, nej, nej, åh, vad vill du, nej, försvinn. Sådär, nu kör vi igen, 114 plats, kan vi komma upp bland topp 10? Så är jag jättenöjd. Det skulle i så fall göra den här kvällen jättefantastisk. Men vi får se. Här är flygbolaget ute och flyger. Där är Nemo. Hitta Nemo. Akta. Please have some respect. Aj, for Rickeboy. Rickeboy? Nej, Rickeboy. Ha. Nej. Det var ingenting att skryta om. Nu. Så. Kevin. Stod det där, tyckte jag. Nej. Nej, jag vill inte. Jag vet att man kan, men jag vill inte logga in. Hur har er vecka börjat då? Min vecka har börjat helt okej faktiskt. Tackar som frågar. Vi hade, när det här, när videon spelas in, så alltså igår, som det var, ja, måndag, så fick vi ut ett prov som jag trodde skulle gå jättedåligt, men det gick jättebra. Och det är jag så jättestolt över.
Så att annars är allting jättebra också. Ska skriva ett prov imorgon också. Det är den mest krävande tiden av alla just nu i skolan. En massa prov, en massa förhör, en massa alltihopa. Så. Men det blir snart lugnare igen när det blir sommarlov. Nu är vi på 81:a plats. Kom hit. Det finns inga sådana där nära bots nu. Botsvana. Som fanns förut när jag spelade. Nej. 69. Försvinn. Du jagar mig där uppe. Läskig. Kom hit. Sextiotredje. Le Boss. Hugo Boss. Det är en sån där. Förlåt mig. Det är en sån där spray, tror jag. Jo, det är det. Polska team? Nej tack. Vi vill inte teama med polacker. Inte med svenskar eller finnar. Inte med någon. Jag är så enfaldig. Nej, egennyttig och alltihopa. Så jag klarar mig själv. Jag kan klara mig själv. Jag kan gå jättelångt. Nej, vad vill du? Och vad var det där för någonting? Det var inte ens meningen. Nå, nu kommer Hi-vun-vun och tar mig. Vad kul det lät. Hi-vun-vun. Det rullar på tungan, nästan. Jaha, det var någon annan. Hivunvun. Albanien. Nej, nu kommer Hivunvun. Aj, där dog jag. Chelsea FC. Nej, tack. Jaha, man måste. Just det. Tack då. Logga in. Eller sätt igång, menar jag. Är jag fortfarande på samma? Hivunvun. Samma bana som. Ja, där är Jure 34 DW. Nej, det var inte han. Jag trodde det var han. Jag tänkte äta upp han. Han. USA är ute och åker. Och Obama. Allihopa. Oj, oj, oj. Oj, nu går det inte att komma längre. Nu finns det ingen återvändo. Varför jagar du mig? Tänkte jag ställa en sån fråga. Blobmålig. Nej, nu tog han ju alla dem. Jag var ju också hungrig. Väldigt hungrig. Aha. Hivunvun. Det var jätteroligt att säga. Vad tror ni? Tror ni att jag kommer att komma upp på 10:e plats eller högre? Försvinn. Innan den här videon är slut. Jag hoppas det, men jag tror inte på mig själv så mycket, faktiskt. Kom hit. Nu har jag han som i en liten ask. En liten, liten ask. Nå, vart for jag? Jag ska ta han. Jag ska ta han, sa polisen. Nä. Hur kunde jag vara så dum? Hur i hela vida, runda, avlånga, fyrkantiga, cylinderaktiga, prismaaktiga världen kunde jag låta han äta upp mig? Crazy? Nej, va?
Crazy, fast med T mellan Z och Y. Kan inte uttala, tyvärr. Där är lite jobbig igen. Vad jobbig han är. Roligt. Inte. Okej. Här är USA. Hallå, hallå. Jag hör så mycket gott om er. USA bor. Amerikaner heter de. Till och med. Alltså jag kanske... Var kom du ifrån? Jag kanske låter jättehes. Jag ber om ursäkt för det. Så blir det när man först läser 20 sidor till ett prov och sen sätter sig ner för att spela in. Jag ber om ursäkt. Bara för att jag hade sån extrem känsla för att spela in ikväll. Bannad från YouTube. Det där, det var inte... Wow, haha. Nu, det där var tur. Så där kan man ju inte heta om man ska vara med på min YouTube. Ni såg själv vad det stod. Kommer inte att uttala. Kom hit, Adrian. Jag vill leta upp dig. Kom hit, sa jag. Nej, vi är lika stora. Skam den som ger sig. Hivunvun. Där är han också. Vad? Hur kan han vara på så många ställen? Hivunvun. Haha. Oj. Tack för att du räddade mig. Jag skulle gärna heta upp... du, kom hit nu. Nu ska jag ta upp dig. Tammeskjut. Oha. Det var en annan stor. Kom. Ja, du. Stanna här. Gud, Tayyip. Har det något att göra med Turkiets att president Recep Tayyip Erdogan fick utökad makt? Alltså Turkiets president fick utökad makt i en omröstning. Så fick han mera makt än... Aha, kan jag inte splitta mig heller? Han fick mera makt än tidigare i alla fall. Och det var ganska lika vad folk tyckte. Vissa tyckte att han inte borde ha fått så mycket makt. Och vissa tyckte att han borde ha fått. Jag har faktiskt ingen personlig kommentar, tyvärr. Men... Ja, det vet ju säkert de som bor i Turkiet, eller någon gång har varit i Turkiet, hur det är att ge honom makt. Nej, Andrea, jaga mig inte. Jag har inget gjort. Det här är faktiskt ett ganska så avslappnande spel. Vad besviken jag blir på mig själv. Aj. Klappar jag i för mikrofonen bara för det. Vi har 45 sekunder kvar. Vi pausar timern och tar ett varv till. Aj. Men jag kan ju börja med att prata, för att jag älskar att prata. Så kan jag ju säga någonting vettigt också. Det jag kan säga så är att ni kan kika... Aj, vi tar ett varv till. Det där var jag inte med på. Ni kan kika in min andra Agario-video som kom upp någon gång före påsk i fjol. Om jag inte minns fel. Aho. Den kan ni kika in. Den heter rickeboytestaragar.io. Förlåt ifall ni stör er på att jag kallade det för Agario. Förr har jag nog också kallat det
agar.io. Det är, man får kalla det vad man vill tycker jag. Så att, nej, nu kommer Israel. Det är läskigt. Så att, ja, men, och skriv också i kommentarerna om ni vill se mera. Här är Blob Mali igen. Om ni vill se mera Agario. Oj, oj, oj. På Rickeboy i framtiden. Så kan vi säkert fixa det också. Det är som sagt ett jätteavslappnande och kul spel att spela. När man inte har något annat. Dela mig igen. Och så åker vi runt. Nej, nu kommer han. Haha, den du trodde du att du skulle få. Det gjorde du inte. För att jag var lite bättre. Stay alive. Jo, vi försöker så gott det går. Aha. Det här kommer någon läskig. Tackar. Ha en bra dag. God jul. Gott nytt år. Glad påsk och hela köret. Tack för att du gav mig lite mat kan vi väl kalla det. Nej. Förlåt, det var jag som gjorde fel. Så, kom hit. Så, slå ihop, fort. Det kommer någon, hallå. Jag vet inte om ni hörde det där, men om ni hörde någonting så det var min mor som rapade. Jag ber om ursäkt för det. Ifall det kom med på video. Nej. Oj. Uj nej. Gott. Nej. Aha. Jaha, gott folk. Jag är inte sjuk. Jag har bara ont i halsen efter att jag har läst lite för mycket läxor. Hur som helst, gott folk. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en kommentar. Gilla, dela och prenumerera. Så får ni också skriva om ni vill ha mera agar.io eller agario på Rickeboy i framtiden. Så kommer jag att fixa det i så fall. För jag älskar faktiskt agario. Det är ett bra spel att köra när man vill. Okej, nu låter det som att det är jättelugnt och så, men det går bra att spela när man ska, när man inte har något annat att spela, helt enkelt. Och vill ändå spela någonting. Så det är faktiskt jätte, ganska avkopplande också. Precis som Euro Truck och Farming. Nu är det faktiskt så att Farming Simulator 2017 del 11 är tillbaks på fredag. Klockan 14.00 i Sverige och 15.00 i Finland. Nu får jag tacka för idag och önska er en bra vecka. Tack för idag. Hej då!